Vidare till kök nummer 8 till Sauri Ichihara som normalt sett jobbar då på Shibumi i Stockholm. Semi i Halmstad. Fick kämpa sig hit genom en sista chansen i Umeå. Ja, blaster. Sauri kommer från Japan, Kyoto ursprungligen och har varit i Sverige cirka 1,5 år. Och vad man kan säga lite grann om Sauri att i semin då så drog hon över tiden men lyckas ändå ha så pass mycket poäng så hon hade en väldigt stark rätt att ta sig vidare då till sista chansen och göra ett riktigt bra jobb därifrån. Och ja, det är väldigt viktigt. Vi har inte pratat så mycket om det men att hålla tiden, det måste alla göra idag för varje minut som är överdragen. Man kan säga enkelt förklarat att 59 sekunder överdraget, det bjuder juryn på. Allt efter det, då blir det minuspoäng. Och de minuspoängen straffar väldigt, väldigt hårt. Det är 3 poäng per minut per jurymedlem. Och i ett sånt här sammanhang så 1 minut kan fungera. 2 minuter kan bli helt ödesdigert. Men vi har ju sett att det har ju varit väldigt tajt med siffrorna så att det gäller nog verkligen att vara i tid. Och vi vet ju då att kockarna kan ju ha sin rätt färdig men servisen kommer ju inte bära ut den förrän tiden är inne. Så det gäller liksom att disponera sin tid väldigt väl. Sauri då var ju otroligt, använde sig mycket av de japanska smakerna när det gällde då sin sejrätt. Men när man tittar då på hennes lammrätt som vi ser hon håller på att stycka upp här nu så har vi istället lekt lite mer med väldigt mycket typiska svenska smaker. Vi har ju lite havsväxter som kommer in. Men det är en lammstuvning under 1000 blad, parfymerad purjolök och oxiderade äpplen som kommer in där. Så ganska kort, så det är inte så mycket vi kan lista ut där med att vi... Nej, det kommer bli väldigt intressant att äta Sauris mat. Hon presenterade under semifinalen väldigt rena smaker, lätta smaker med tydlighet som var väldigt, väldigt intressant. Lite ovanligt om man säger så bland de här kockarna. Det var väldigt gott. Och vi ser nu att det här och vi läst igenom och det kommer bli väldigt, väldigt gott. Och när man läser hennes matfilosofi också, vi sa det här lätta smaker, så ser man tydligt också att hon gillar ju då internationell kusin, fine dining och kombinationer mellan olika intryck och gillar nyttig mat. Det får inte vara fet mat och det har vi verkligen sett i de rätterna vi har fått smaka. Definitivt. Sauri kommer presentera 5 stycken härliga fisk- och skaldjursrätter. Den första är en torsk på krispigt skinn med en luftig sås och lätt tydumär. Det är alltså då en havssallad, en alg. Sauri jobbar gärna med lite alger och de smakerna i maten. Den är den här lilla finbladiga, väldigt gröna som vi faktiskt har i Sverige. Mm. Som dyker upp där. Sen har vi då friterad ostron med sjögräsemulsion. Och sen har vi en spännande sak som heter chauvin mushi. Är det rätt? Och det har vi liksom varit tvungna att forska på när vi fick det slängt i vår knä igår. Och vi har förstått att det är någon sorts soppa på äggkräm. Äggkräm. Är vi rätt inte ute? Soppa, men ångat med... Ångat grädde? Ångad smet av musslaljus och ägg. Okej, okej. Så det blir en... Och så lite löjrom på det, så det kan bli hur gott som helst. Löjrom på. Och sen så har vi då lite grillade havskräftor i havssmakande vatten. Det ska bli spännande hur vi smakar upp det vatten med hav. Kanske lite salt. Ja, definitivt. Men det kommer bli den här friska, härliga smaken jag är övertygad om. Och sen slutligen en tartar på blåmusslor, päron, kålgrabbi och crème fraîche. Och där känner vi både du och Alexandra att det här är en rätt som går lite utanför Sauris normala zon, om vi kallar det. Och därför kommer det bli väldigt spännande. Och där kommer en lite sötma också där på blåmusslorna. Det kan nog bli riktigt bra faktiskt. Ja. Vi lämnar Sauri där och hon får jobba vidare i lugn och ro, om det nu går. Och vi kommer tillbaka lite senare och prata mer om Sauris mat. Lycka till, Sauri!